Säg hej till Play 1. Med den kan du nå musik från dina favoritmusiktjänster, din musiksamling eller egen handenhet. Allt styrs från en fantastisk app. Den har två högtalare, en diskant och ett basmellanregister för att ge kristallklart HiFi-ljud. Enkelt att installera. Och med stabil trådlös prestanda kan du streama musik utan avbrott. Börja med en Play 1. Expandera sedan till andra rum med tiden. Använd två för fängslande stereoljud. Eller expandera din hemmabio till 5.1 surroundljud. Play 1. Lyssna på all musik i världen i valfritt rum i ditt hem trådlöst.